Jag skulle vilja faktiskt, innan vi kör igång, varna alla ni som sitter här på första raderna. Att Frank har en abnormt hög testosteronnivå. Blotta närvaron kan alltså påverka andras hormonbalans. Jag kan säga så, jag vet inte var ni tjejer är i er menscykel nu. Men ni kommer få ägglossning ikväll. Det bara blir så. Jag kan säga att min mamma är 72 år. Hon kom förbi på lunchen idag. Frank passerade henne. Hon kom ur klimakteriet. Så att det är något helt otroligt. Det stinker tjurstall i hans loge här bakom. Där han står tjudrad med kedjor och vi är alltså redo att släppa honom en liten stund bara. Det här gör vi under förevändningen att Frank blir 60 år. Och det är ju helt sjukt att han har tackat ja till det här. Är det någon som kan ta en smäll eller två så är det ju Frank. För vad ska man säga om en kille som dels är, liksom, han har drösvis med EM-guld, drösvis med VM-guld. Men han gav bort sitt OS-brons till en taxichaffis på fyllan. Och försvann precis innan samma OS iväg till Las Vegas utan att någon visste någonting. Kom tillbaks med ursäkten, nej, kuken måste ju få sitt. Apropå kuken, Puma Swede är här. Vi hade faktiskt tänkt först att ha den här roasten i Pumas fitta. Men sen kände vi att nej, nalen känns lite mer intimt. Ska vi börja med en applåd för damerna här, va? Mm. En kvinna många anser vara Sveriges sexigaste. En miljontals onanerat till. Och så har vi då Karin och Puma. Mumma! Mumma, babben. Ska vi ta en applåd också, för att det är ju helt sjukt att vi har fått hit Glenn Hussein. Alltså Glenn Hussein, va? Legenden. Glenn och jag har ett par saker gemensamt. Det är så att jag har nu för andra året i rad varit med i en show som heter Mamma Boosten, där vi åker runt och peppar mammor. Och Glenn, du åker ju runt och pippar mammor. Så det är ju ganska likt, kan man säga. Puma Swede, internationell porrstjärna som ju faktiskt, man kan säga, gör mycket för Sveriges varumärke utomlands. Man kan säga faktiskt att Pumas kön är lite som Ikea där, ja. Att det är väldigt välkomnande. Tusentals besökare. Generösa öppettider. Det är lätt att gå vilse där inne. Det finns också en bakre ingång. Det är där man hittar hanteringen för skadat gods. Men precis som för Ikea så har Pumas kön blivit något mindre populärt sedan två människor dog där inne. Men det mest imponerande med det, Puma, det är att det ändå inte är den största fittan på scen. För den titeln tar Mårten Andersson. Mårten, han har faktiskt förändrats mycket på sista tiden. Sedan Mårten startade klubben Sober så har ju saker och ting förändrats. Nu lägger han Rohypnol i alkoholfria drinkar. Men apropå kriminella, det börjar bli dags att tänka på att ta in Frank. Många säger ju att Frank har ett väldigt stort hjärta. De som säger det är ofta oroliga hjärtläkare. Frank har på senaste tiden gjort två hjärtoperationer. Frank, du har fan mer fett runt hjärtat än vad babben har runt en babbens dialekt. Babben har mycket dialekt. Så att det, ja, så är du tjock också. Det känns bara onödigt att säga det. Folk har faktiskt sagt till mig, de har förstått det, de säger det, Thomas, den här roasten, det verkar verkligen vara ditt hjärteprojekt. Ja, det är det, men det har ju fan utvecklats till att mer och mer handla om Franks jävla hjärteprojekt, kan jag säga. Ett och ett halvt år sedan var det jag frågade dig om du ville vara med på det här, sen har vi planerat. Och jag har ju varit så orolig på riktigt under den här tiden. Jag har ju sett Frank åka in och ut på sjukhus, jag har varit svinorolig att du ska dö, Frank. Jag brukar inte be till Gud, men jag kan säga, jag har gjort det nu. Flera gånger liksom, snälla Gud, gör så att Frank överlever så vi hinner göra roasten. Snälla, jag bryr mig inte om vad du gör med honom efter roasten, men ta honom inte före roasten. Ta honom gärna direkt efter roasten, men snälla inte före. Allvarligt talat, Frank, jag vill bara säga det här då. Snälla, på riktigt nu är vi så jävla nära
Kan du bara hålla det en timme? Dö inte nu för helvete alltså. Ja, nej men jag känner så här, om du dör nu, vi kommer fan köra på bara. Så du sitter ju här, vi stagar bara upp det så kör vi. Det är för mycket, det är så mycket som står på spel nu alltså. Så är det. Är ni redo att köra igång kvällen?